Hej. Vad roligt att inte se er allihopa. För det gör man nämligen inte här framme, så det är spännande. Har ni tänkt på det? Vad roligt att inte se publiken. Nej, man känner dem. Ja, men det måste vara någonting, ja, som är i luften. Det är något sånt här man får. Jag brukar säga att jag arbetar på ett litet museum norr om Stockholm. För det är ju vad vi är, ett litet museum norr om Stockholm. Alla vi som sitter här inne gör en resa på olika sätt och vis. Vi reser i tiden, vi gör en tidsresa. Tidsresan går alltid mot framtiden. Det är fördelen med tidsresor, de går alltid mot framtiden. Vi gör en resa i geografin och den geografiska resan kan leda fram till mentala resor. Och jag tänkte faktiskt testa det, inte med såna här fiffiga knappar som ni var så duktiga på, Knut och Pia, utan andra, ni ska få räcka upp handen, sån här klassisk grej apropå resa. Hur många utav er som sitter här inne är födda på landsbygden? Upp med en hand. Ja, det är en del. Hur många utav er, ta ner. Hur många av er som bor här inne, hör ni? Hur många utav er som sitter här inne är födda i staden? Upp med handen. Det är en liten övervikt. Ta ner. Tredje frågan, den är hur många utav er som sitter här inne bor i en stad eller en tätort? Det var ju de allra flesta. Och den här geografiska resan, det var kanske 50-50 var ni var födda, men majoriteten av er bor i en stad eller en tätort. Det är det som jag ska prata om lite grann idag. Och rubriken som sattes i somras någon gång är ett framgångsrikt beroende, bevarande beroende av att den ena eller den andra parten vinner. Och jag ska visa er lite såna här fantastiska diagram, tidsutvecklingar och spåna om det där och utgå från ett exempel från min egen verklighet och resa. För jag har ju rest i bevarandearbetet sedan 1980-talets första hälft när jag tog mina första stapplande steg som antikvarie på Riksantikvarieämbetet och Kalix museum hemma i Norrbotten. För min resa börjar i Norrbotten och jag är norrbottning. Några bilder. Det här är väl landsbygd på ett eller annat sätt. Det är ett bruk från Bergslagen. Jag vet inte vart det är. Snygg bild. Landsbygd, tycker jag. Är det här landsbygd? Ja, skulle jag säga också. Är det någon som vet vart det är? Yrafdeltat i Norrbotten, en fantastisk miljö. Besök Övre Laisdalen om ni har en chans, för det är värt ett besök. Är det här landsbygd? Kiruna stad, området runt omkring, i väldigt, väldigt snabb förändring. En yta för konflikter mellan bevarandeintressen och exploateringsintressen, som så många andra. Det här är tre definitioner på landsbygd. Det är vad Wikipedia säger. Det är ett område med lantlig bebyggelse. Det används ofta som motpol till stad. Avser alla områden belägna mellan städerna. Sen ser ni vad man säger från SCB och vad man säger från Glesbygdsverket. Och det som är utgångspunkten för det här vinnare eller förlorare, det är vad händer när majoriteten av en befolkning gör den resa som ni beskrev alldeles nyss. När vi förflyttar oss, inte bara i geografin och tiden, inte bara att vi rör oss mot framtiden, vi tänker i tid, utan vi faktiskt också rör oss i geografin och med den tar med oss en bild av någonting. Och vad händer när vi är andra, tredje, fjärde, femte generationen som har levt i en stad med de värderingar som finns där? Påverkar den geografiska resan vår attityd till varandra? Och vad händer när värderingar kolliderar? Min hypotes, som vi har jobbat nu i 1,5 år med lite studier med hjälp av goda medarbetare på Riksantikvarieämbetet, på Naturhistoriska riksmuseet, för detta Riksantikvarieämbetet, det är att titta lite på det. Och det man kan se, det är att när man tittar på den sociogeografiska förändringarna som sker i vårt samhälle över lång tid, då kan man tidsfästa ett antal förändringar i stora system. Och jag tänkte ta ett exempel. Det här är antalet glesbygdsboende. Och den där har ni ju säkert sett väldigt många utav er. Om man vänder på den där, då får man ju naturligtvis antalet tätortsboende. När vi först tittar på de här hemma på jobbet så sa de på forskningsavdelningen, ja men det är bara att man har vänt på kurvan. Jo, i och för sig. Men det intressanta, det är där kurvorna möts. Någon gång på 1920-1930-talet. Därför att på 1920-30-talet så kan man börja sätta in vissa händelser, politiska händelser, vissa andra. Alltså vi kommer till tipping points i samhällsutvecklingen.
Vi kan lägga på ytterligare en sån här. Det här är andelen sysselsatta i tjänstesektorn under samma period. Det är ingenting som är nytt för någon av oss, skulle jag tro här inne. Det sker väldigt stora, väldigt omfattande och snabba förändringar i vårt samhälle under 1900-talet. Påverkar det värderingarna? Ja, det här är arealerna skyddad natur i nationalpark och naturreservat. Och gör man viktade medelvärden av det, så kommer vi att se att när tjänstesektorns population ökar, så ökar arealen skyddad natur. Och det här är viktade medelvärden, och det är helt enkelt för stora samband, därför att det ska vara en slump. Det finns andra sådana här, det finns mycket mer material. Det kommer en bok från Riksantikvarieämbetet snart om stad och land, om jag inte minns fel. Titta på Birgitta. Jag tror det, snart. Det är på gången i alla fall. Någon, Riksantikvarieämbetet, whatever. Har den kommit redan? Jaha! I min lilla kasse som jag inte har hämtat. Jag ber så mycket om ursäkt. Finns en bok i alla fall, det finns en uppsats som handlar om det här. Men när man tittar på sådana här områden, så ser man det, att det kommer till det jag nämnde som tipping points, som inte enbart kan vara slump. Det här är en artikel av Carl-Johan Bråkenhielm i tidskriften Skogen. Han skriver att skogen har blivit vår nya religion. Han är professor i livsåskådningsfrågor, eller var professor i livsåskådningsfrågor i Uppsala på teologen. Skogen har blivit en religion som vi söker oss till. Och i förlängningen på det här så ligger också det här, en bild i den nära framtiden. Där mer än 50% av rikets befolkning inte bara bor i stad och tätort, utan bor i Stockholm, Göteborg eller Malmö. Där mer än 75% av befolkningen bor i närregionerna till de här städerna. Och där huvuddelen av befolkningen har en eftergymnasial utbildning. Jag tror, jag är övertygad om, att den förändringen påverkar värderingarna mellan stad och landsbygd. Och genom att det påverkar värderingarna, så kan det påverka hur vi ser på varann. Om vi tittar på geografin och tittar på landskapet, då kan man ju betrakta ett landskap på väldigt många olika sätt. Och det här är ett sätt att betrakta det. Vi kan se det antingen som en upplevelsearena eller som en råvaruyta. Alltså ett ställe där vi hämtar råvaror som vi behöver. Vi kan se det som vardagligt eller förandligat. De här är inte enkla och de är inte linjära. Det är inte alltid så att det kommer, att det bara är det ena eller det andra. Men det är ett grovt sätt att gittra in sig i hur vi betraktar landskapet. Beroende på var vi sätter pricken, vår värderingsmässiga tyngdpunkt i de här. Ser vi landskapet som den här religiösa upplevelsen, förandliga, någonting som tillför oss någonting mer än enbart det att vi behöver grödor för att överleva. Vi behöver någonstans att ställa vindkraftverken på för att försörja oss med elström. Vi behöver alla de saker som vi kan få ur landskapet. Ja, då ser man det på ett sätt. Betraktar vi landskapet som en spelyta för, som jag som gillar att cykla. Cykla kors och tvärs i skogen på olika småstigar. En upplevelseyta. Eller om vi betraktar det ur ett mer vardagligt perspektiv. Så får vi också någonstans mentala motsättningar. Och jag tog med mig en sån där som har samlat på tidningsrubriker över år. Inte alla är alltid bra. Efter att ha jobbat 17 år på länsstyrelse, varav 10 år som miljöchef i ett län som Norrbotten, så genererar man med tiden också en del som inte alltid är så väldigt bra. Jag tog några exempel från en kollision vi hade mellan två olika värderingssystem. Här står det, John flyttas till Fyrkanten. Den så kallade Laponia-vargen i början på 2000-talet, den första varg som försäddes med en sändare i Jokkmokk och Gällivare kommuner och som vi spårade under lång tid. Sen kommer Laponia-vargen få leva. Samerna hotar ta lagen i egna händer. Nytt larm. 6 rena rivna renar de senaste dagarna. Rivna varg, 6 rena rivna varg av renar. Samerna rasar, vi ska skjuta vargen. Nu är det ju Aftonbladet, det vet man ju hur de gör. Så att det behöver man inte bry sig så mycket om. Men poängen är att det vi hade gjort, och jag är övertygad om, och jag vet av egen erfarenhet, att även om det är, om vi är kulturmiljövårdare, de flesta som är det idag, så gör vi också samma misstag. Vi satte ett motsättningskryss med en näring, med rennäringen. Och vi följde boken, vi gjorde exakt som man skulle göra, exakt som vi skulle göra med
arbetet med att förvalta den här vargen och ta hand om den. Vi följde precis hur det var tänkt. Kostade massor med pengar, miljonsummor. Vi byggde en konflikt som var extremt intensiv eftersom vi gjorde som man skulle göra. Det var inte förrän vi gjorde en vända på det här och började tänka till, för det gick inte att jobba som vi gjorde, det var fullständigt fel, utan började titta på ett annat sätt och försöka skapa möten, så vi kom vidare i arbetet med de stora rovdjuren där uppe på stort. Sen har vi försökt att förändra det här på olika sätt och vis i arbetet med förvaltning. Då kan man få andra intressanta rubriker. Det här är Dagens Nyheter den 26/4/2010, ledaren som säger allas vår änglamark. Jag vet, det är 3 minuter kvar, det är lugnt. Hon är lite nervös, va? Det är lugnt. I den här så börjar det så här, utan att något formellt beslut fattas pågår en regionalisering av ansvaret för Sveriges nationalparker. Det är att lägga makten på fel nivå. Låt människorna vara med och påverka, då är det enligt DN fel. Det är slutsatsen. Allt bevarandearbete, det som ni sysslar med, det som vi sysslar med på Naturhistoriska, oavsett vad vi arbetar med, handlar om människor. Handlar inte om någonting annat. Hus, fornlämningar, natur, rovdjur, de är objekten vi arbetar med. Men det som är viktigt, vår materia, det är människorna och mötena. Samtal måste bygga på respekt. Och det var det vi gjorde. Och det är det som det här synvänderna, när man tittar på statistiken och ser de här värderingsförändringarna. Därför att det är saker och ting som händer. Och vi måste våga skapa de här mötena. Och inte bara skapa möten, utan faktiskt också mötas. Därför att vi sitter ju naturligtvis och pratar, alla vi som finns i olika grupper. Mellan stad och land, mellan landsbygd och delar av landsbygden. Men för att verkligen mötas, då måste man göra det utifrån den här bilden. Man måste respektera varandra. För det var här vi vände just det kring vargarna. Det är ordföranden i en av samebyarna i Jokkmokk tillsammans med dåvarande enhetschefen på Naturvårdsverket, Susanna Lövgren, nu länsråd i Jämtland, som tar sig tid att åka upp och sitta så här och resonera över en kaffekopp på ett helt annat sätt och lyssna i det tempo som man behövde göra. Vi skapade möten, vi vågade mötas, och det är jätteviktigt i arbetet mellan stad och landsbygd. Jag ska lägga till en ytterligare dimension bara för att komplicera bilden, för fördelen när man pratar först är att jag ska komplicera en bild för er som ni ska jobba med och höra jättemycket spännande föredrag under de här dagarna. Det är den här, var finns morgondagens hembygd? För jag visade tidigare en bild med ett landskap med bara 2 dimensioner. Det som händer nu, det är ju det att vi rör oss förutom att vi har det geografiska landskapet, även det exterritoriella landskapet. Finns morgondagens hembygd på Facebook? Finns det en hembygd på Facebook som inte har med landskap att göra, som inte är geografisk? Jag vet inte, men kanske ni vet efter de här dagarna. Är det så att ett framgångsrikt bevarande är beroende av att den ena eller den andra parten vinner? Jag vill hävda att inte förrän man hittar lösningar som passar bägge, även om vi får kompromissa, så kommer bägge parterna att vinna. Och det är dit vi måste nå. Tack! 11 minuter och 40 sekunder. 14-18. Inte på min. 12-26 just nu. Du kommer att låna ut den där till alla föredragshållare de här 2 dagarna. Det får den ni inte, för jag ska cykla hem från jobbet i eftermiddag så småningom. Eftersom den går 2 minuter kortare än den här. Ja, jag ni får hyra fel. Min klocka. 13-18. Ja, okej då. Så då är vi bara 1 minut i Frans. Mm. Här är, häng kvar lite grann. Här är den omtalade skriften. Countrysides. Nej, det är ingenting. Och jag tänkte bara att det var roligt att visa. Ja, men man kan inte öppna alla påsar som man inte har hunnit få. Countrysides. Och här finns de här kurvorna som du visade. Yes. Visst är det de? Ja. Tack. Precis. Någonstans ja, där. Det är de som har tagit den på sig hittar den här med enkelhet. Jag tänkte ändå att jag skulle vilja fråga dig. Yes. Vinna eller försvinna, alltså att mötas och att det inte handlar om att vinna eller försvinna. Vad spelar det här exterritoriella för roll när det gäller mötet mellan stad och land? Jag vet inte. Men kan du inte spåna? Kan du inte tro något då? I den ena spåningslinjen så kan jag säga att det kan vara så att det faktiskt bidrar till att överbrygga motsättningar, eftersom just i och med att man faktiskt inte vet vilken värderingsgrund som sina motmänner, vänner eller vad det nu heter. Alltså jag har hört till de där som inte har Facebook och inte kommer att skaffa med det heller. Men det var andra skäl, det kan jag. Ja, men jag twittrar, ja, så det är lugnt. Ja, så du har Twitter men inte Facebook? Ja.
och kan inte vi, vi ses jag kan berätta om det sen. Jag kan berätta om äventyret att avveckla en Facebook-sida. Uff. Det kan man prata längre om. Ja, just men det kan, i den ena riktningen kan det vara så att man faktiskt överbryggar motsättningar av det skälet att man möter i andra områden. I en annan värld kan man se som att kanske skapar det ytterligare motsättningar. Mellan dig och oss andra då menar du? I och för sig, det stämmer faktiskt. Mellan de som har tillgång till tekniken och inte har det. Ja. För att det är ju lite en generationsfråga. Och annars igen, så just eftersom det är en generationsfråga så kommer det att lösa sig. Men tänkte du på några andra motsättningar än har och inte har teknik? Nej. Ja, det är en. Jag som sagt, jag ställde en fråga, jag har inte funderat över svaret. Nej, så kan det gå. Så kan det gå. Ja, tack så jättemycket. Varsågod. Tack för idag. Vi